Pop it. Det är inte som när man kör biceps-gymmet. Alright, och bara välkomna till video. Jävla kul att ha er på som ett dunder. Jag vet inte hur bra ni hör och ser mig nu, men jag går här i någon skog typ. Jag vet inte fan. Ingen aning vad jag håller på med riktigt. Just nu har jag så här brännbollsgrej med min skola, med klassen liksom. För om vem som ska få springa ut först på studenten. Alltså själva utspringet nu på fredag den 7:e jag tar studenten då. Jag kunde vara med på en brännbollsmatch som jag var tvungen att dra för massa polare idag. Tar studenten och jag måste vara med och se på deras utspring. Det jag tycker är lite viktigare än att vara med på en brännbollsmatch. Tycker jag i alla fall. Mot typ så här klass och lärare. Ingen aning. Hur som helst, idag ska jag dra på 4 studentmottagningar och utspring och grejer. Jag kommer ta med på alla grejer. Sen kommer jag även träna lite boxning också. Den här videon. Det är mycket roliga grejer i den här videon, så det kommer bli fett som fan. Nu fucking kör vi, nu drar vi till Jensen Norra tror jag. Nu är något utspring där, 3 polare har jag där som ska springa ut. Så det blir fett som fan, ses där. Vad händer? Tjena! What the fuck? Jag bara går där helt random utanför Kaspers jävla... Vad fan är det? Jag vet inte, vad är det? Vad fan har du på dig? Vad Gucci och grejer, boykungen. Jag tror vi har typ såhär 4 polare som springer ut därifrån, eller? Nej, 3. Freddy, Kasper. Ja. Fan, vi har inga vänner. Jo, Daniel också. Ja, Daniel Sjölund. Ja, exakt. Jag tror det är säkert fler också man känner igen, jag vet inte. Sen ska jag vidare till 3 andra utspringer då. Tjena. Det ska inte jag. Kasper kommer utspringa det och några andra konungar om typ så här några sekunder. Tjena, var beredda här i mitten. Tag med lite konfettirör. Tycker det passar Kasper? Ja, lite pengar liksom. Lite hundringar och sånt där. Ja, lite pengar på här. Gjorde den själv hemma? Nej. Nej. Let's pop this shit. Nej, stackan. Du är ond Daniel. Smakar ju Pommac för fan. Det är kämtsätt på dig. Okej. Nej, vaska den. Du måste ju vaska halva. Ja, vaska halva. Det är bara vaska. Jag tyckte bilden där bak var jävligt legendarisk. Jag är livrädd för fan. Aldrig sett sånt. Det var så när man bodde i Husby. Tjena. Nästa utspring glider vi mot nu. Joppe har fan utspring av 10 minuter på Medis. Vi är fan på Odenplan nu. Jag och Daniel ska dra dit. Jag vet inte riktigt om vi kommer hinna i tid. Men vi drar dit bara. Fan, vi skyndar oss. Mot tunnelbanan. Nu drar vi till söder. Let's go. Pappelipapp. Vi väntar på tunnelbanan. Tunnelbanan kommer där. Joppes utspring. Jag tror redan det har varit. Jag tror det är nu. För två minuter så här. Den här tunnelbanan tar kanske 10 minuter ungefär till söder. Jag vet inte ungefär. Så jag hoppas att vi hinner komma fram till den innan han hoppar på flaket och grejer. Det tror jag. Det brukar vara typ en timme mellan där någonstans. Mycket studenter idag. Mycket singsong. Mycket plingplong. Vi har kommit fram till Joppes gymnasium här. Och jag kom på att fan, en polare till som heter Vincent går i samma klass som Joppe. Så båda de har sprungit ut. Vi missade. De sprang ut för typ 15 minuter sedan. Vi missade det, men alla står här ute nu. Så nu ska vi gå och gratulera lite så det blir skitnice. Joppe, stort grattis. Tack. Den här ska du sänka då. Den här ska jag sänka jävligt snabbt. Ja, du är lökig eller hur känns det? Updates, hur går det? Det är ganska blött här. Snart kommer min kusin börja rinna. Ja. Dings ut. Men jag tycker inte du ska klaga på det här vädret. Nej, för fan. Det är typ 24 grader. Du ska liksom, antingen ska den vara sänkt av svett eller öl liksom. Så, ja, det är helt rätt. Det blir nog utan tischa på flaket. Ja, kanske. Måste flexa tuttarna lite. Ja. Och sen tänker jag, förhoppningsvis så är liksom flaket går bara upp hit. Så att magen inte syns. Utan bara brösten. Jag hoppas på det. Ja, men ha det så kul. Samma. Ses. All right, då har vi varit här. Grattar Joppe, Vincent, Ville också där. De ska åka flak nu, så de ska gå och byta om och sen ska de åka flak. Och det är så här, jag kan inte följa med på det liksom och filma där. Så nu har Alpstig, Flink och massa andra boys som går i IBC Sickla. De har utspring 14.00, jag ska kolla vad klockan är. Klockan är 12.26 och de har utspring då om en och en halv timme blir det väl. Så jag tänker så här, jag bara käkar 2 rostmackor. Alltså jag måste då käka någonting, då bara käka en liten bulle då. Så vi drar och käkar någonting och sen drar vi vidare till nästa utspring. Det här kommer bli galet alltså. Fan vilken dag. Solen skiner, det är 24-25 grader varmt och bara kagge mår alltså. 1-2, nu blir det lite käk, det blir pong faktiskt idag. Det var riktigt länge sedan så nu. Det var jävligt länge sedan jag käkade pongbuffé så nu smäller vi in här lite sushi och grejer. Häng med. Åh jävlar, det är så mysigt här. Kolla såhär, mysiga soffor och bara vänliga. Det är så mysigt. Jag har inte käkat pong. Alltså på flera månader. Alltså efter min death har jag bara käkat hamburgare. Sushi och varmmaten här. Alltså jag dör på det här. Det är så jävla gott det. Ja. Tog du en sån sushi-bit och sa det där? Ja. Alltså käkade du en sushi och sa det där? Ja. Alltså jag kämpade det där. Det är ju...
Ja, du gillar inte sushi. Nej, alltså, jag fattar inte det där. Alltså jag fattar inte hur man inte kan gilla sushi. Alltså jag tänker så här. Okej, vad smakar det? Det smakar lax med... Det här är en lax. Lax med... eller rålax? Rålax. Du som typ otillagad lax luktar. Ja, du, nej men alltså, ni som gillar sushi, ni fattar vad jag menar. Men ni som inte gillar sushi, ni håller med Daniel. Men alltså, kan alla bara kommentera i kommentarsfältet nu om ni gillar sushi eller inte. Intressant. Ja, väldigt intressant. För jag vet att det är typ 50-50 på den. Nej, typ 70-30 ska jag säga. Mer som gillar. Nu ska jag käka i alla fall. Så ses vi sen. Tjena. All right, nu är vi käkat klart. Vi har käkat, inte bara vi har käkat pong, jag höll på att säga fel där. Jag har fan, jag typ hållat, jag skojar inte. När vi gick nu därifrån, alltså jag fick typ håll, jag skojar inte, det är helt sjukt. Matkombon är sjuk, den är verkligen wow. Men skitsamma, nu sitter vi på en buss här på väg till Sickla, till YPC, Alpsig och Flink och några andra polares utspring. Det är 14.00, klockan är typ så här 14, eller 13.20 menar jag, så 40 minuter är utspring. Så det är nice, vi har god tid på oss. Fan, vi är ute i god tid då, det är inte ofta så fan. King är du, king är jag också, vad händer alltså? King är vi. King är vi, exakt så kan man säga. Alpsig skrev nu och frågar bara, Samuel vart är du? Jag bara, jag är på väg, du har utspring 14.00 väl, skrev jag så här. Han bara, nej Samuel, 13.00 som jag sagt till dig hela tiden. Och vi har bara suttit och degat på pong och väntat, alltså, jag hörde igår av en snubbe som har utspring idag på YBC. Alltså Alpsig skola, att de har utspringt 14.00. Alltså, oh my god. Tjena, typ 40 min sena. De har alla sprungit ut därifrån. Fy fan pin. Jag ber om ursäkt, verkligen att jag kommer sent. Alpsig, om du kollar på det här, Flink alla. Jag ber om ursäkt, sorry, alltså jag hade ingen aning. Det är som vanligt med Samuel liksom, det blir kör. Tja, ja! Ja! Fan, jag kom sent. Alltså... Det är den framtida chefen, förstår du? Gåklassbro! Det är helt rätt. Gåklass! Ja, det är bra. Jag vill ha mycket hype alltså. Nu kör vi iväg. Mycket hype i chatten. Ja, vilken bärs över hela mig. Där gillar jag, där gillar jag. Jag ska ha bättre på fel också. Ja. Nej! Det står det. Jag har kameran för fan. What's poppin' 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 pop? Nu är vi hos Daniel. Vad händer? Jag ska duscha. Sen blir det lite studentmottagningar med saft och bullar. Alltså det är ändå sjukt. Det är Daniels rum. Fattar man kan säga bara, tjena. Hoppa ut där man vill. Det är lite så här. Det är lite grejer på GR. Det är inte klara än med huset. Men det är trevligt. Det är fina aromer från trädet här. Som man ser. Ska vi plocka en färsk aromer. Åh. Lukta här. Oh, luktar lite koldioxid. Mycket koldioxid får man här. Ja, det är inte bra för atmosfären. Eller läst på... Det har du läst nyligen på elevportalcentralen. Ja, exakt. Jag har lite aromer där uppe. Ja, men där är fake aromer. Här har vi... Här är min riktig koldioxid. Ja, det är det faktiskt. Det är riktigt. Det är riktigt faktiskt. Sen är min specialare ett bonsai-träd som det heter. Dan, du redigerar ett... Daniel fotar såhär studentskivor. Har gjort det hela våren egentligen. Fast alltså, någon som kommer kolla på den här videon och kommer kommentera och bara, ja, jag var på Vida den kvällen. Och hur många skivor har du fotat den här våren? 100, över 100. Och du har träffat folk som har kollat på videon varje skiva? Varje skiva, 3, 4, 5 pers. Det kan vara allt från så här. Fan, Sampespolare, jag diggar det ni gör. Det här är såhär, fan tack, det uppskattas. Eller bara, tja, är du som Daniel? Ja, tja, han bara, ja. Nu ska vi duscha, sen ska vi gå till Alpsigs mottagning. Och vi måste byta om och duscha lite, för vi är så jävla lökiga. Alltså det är 27 grader varmt ute, Daniel, på Snapchat. Jag tror det är typ 28 egentligen någonting. Jag litar på Snap. Jag litar också på Snap, 27 grader. Ja, det är sjukt alltså, jag löker så mycket. Så jag går och tar en dusch och syns vi sen. Tjena, här dog micken, men jag vill bara säga att här var vi framme hos Alpsig. Och jag tänkte rulla in här och bara säga tjena. Så nu är vi hos Alpsig och det var typ inte så mycket mer än det jag ville säga. Så tjena. Åh, Tumblr 2012. Nu blir det mottagning, fan det är fan nice. Ja, det är om, alltså... Här, kolla golvet liksom, vad fan. Vi bara sitter och äter en kalorier och nu är det... Bra, den här var dunder, den här var faktiskt dunder. Det var riktigt dunder. Jag har inte testat den. Du gillar ju inte sån här mat. Har du testat den? Den här köttbiten? Ja. Ja, den är grejer. Spetten är också grejer. Solen skiner och det är för varmt. Nej, det är extremt varmt. Alltså, extremt varmt. Nej, flagget var sjukt chill. Det var typ... Så varmt det kan bli. Man stod ju ändå på sig själv för att det var så varmt. Det är ändå rätt chill alltså. Men ja, kul väder. Du kunde få det bättre. Alltså, du måste...
flaket är sjukt. Alltså man kan inte tro att det är så kul som det är. Det är nice. Det är sjukt. Man bara springer runt och kastar öl på folk som går på sidan liksom. Mm, får man göra sånt? Ja. Säger man att kasta hela burken på dem så är det. Jaha. Jaha, okej, okay, man får det. Ja, eller alltså... Ja, men då så, då, jag är ju på fredag, då vet jag vad jag ska göra. Ja, och så viktigast med videon, det är ju att ni måste lämna like liksom. Det är... Men nu har jag drott fel av. Alltså, nej, det, nej, det ska vara så. Ja, ja. Ja, jag trodde du menar dislike på riktigt alltså. Ja, nej, inga dislikes. Och där var vi klara hos Alpsvig. Shit, det har varit en väldigt intensiv dag. Jag har varit lite överallt. Det är mycket sent mottagning idag och så vidare. Så det var ändå rätt kul. Jag kunde inte gå på alla mottagningar. Och sen var det en mottagning, sent mottagning jag inte filmade som gick på heller. Så det är så här, det var fett mycket olika grejer. Men det var ändå fett kul att se alla ta studenterna, alla porer och så vidare. Så det är riktigt kul verkligen. I alla fall nu är jag på väg hem. Jag ska ladda upp och hjälpa morsan lite inför min student som är då på fredag den 7 då. Det kommer bli fett som fan, riktigt kul. En annan riktigt fet grej som jag gjorde igår, det var att jag var och körde boxning. Jag har typ aldrig kört boxning i mitt liv. Och jag blev tränad av ett gammalt boxningsproffs som är extremt duktig. Och det var riktigt fett, för jag håller på att ladda upp lite inför en liten tävling, ett litet event jag kommer störa ihop tillsammans med BAP och Boxbollen. I samarbete med Boxbollen då och BAP. Och det är fett nice, verkligen skitkul grej. Jag tror verkligen ni kommer digga det som fan. Jag håller på att ladda upp och ska liksom träna lite inför det där. Och då kan det vara bra kanske köra lite boxning och lära sig lite tekniker om det. Jag vet inte, jag filmade i alla fall passet och så här såg det ut när jag körde lite boxning igår. On the mix, all right allihopa, vi befinner oss just nu i Hundstull. Vi ska dra och boxas lite. Ja, det är det, jag har faktiskt aldrig boxat hela mitt liv. Jävlar. Vi ska boxas lite. Idag ska jag bli typ tränad för lite tips och tricks av ett boxningsproffs tror jag. Rätt säker på det. Och det kommer fan bli lite läskigt. Så jag kan behöva de här tipsen. För nästa vecka ska jag då köra en liten utmaning, en liten tävling som jag kommer snacka lite mer sen om. Så nu drar vi in och kör till boxning, häng med. Issam Khalil är en av Sveriges mest välmeriterade proffsboxare. Han är känd som en av de mest explosiva boxarna vi har haft. Idag är Issam aktiv som personlig tränare, mental coach och föreläsare. Issam tränar och coachar alla människor som strävar efter att utvecklas, både mentalt och fysiskt. Vilken ihop med mellan båda där. Så får du hela axeln. Kör vi hela. Så. Balansen. Pam, pam, där. Ja, böj det benet. Där. Inte. Pam, pam, tillbaka. Tillbaka samma väg. Det är snyggt. Balansen är bra. En. En. Bra. En, två nu. Nu får jag en, två. Höger också, eller? Yes, vänster, ja. Höger. Ja. Axel fram, axel fram. Där. En, två. Bra, bra. Fortsätt. Nu skjuter du den, bra! Om det är så här, då kommer jag så stor yta att träffa dig. Mm. Här, kommer jag, pampa. Du kan svara mig. Nej, jag kan inte svara på samma sätt. Nej. En, två, block. Sätta. En, två, block. Bra, fortsätt. Det är teknik där alltså. Det är inte som när man kör bicep på gymmet alltså. Alltså, jag tror inte jag skulle göra det, men det är... Ja, då, jag tycker det ser ut. Bra. Tack.
Nu är jag redo. Tänk balans, alltid balans, hela tiden. Det är den du behöver med hela tiden. Och inte tippa över, ja. Bjuda in och släcka kanalen. Exakt, släcka. Exakt. Balansen, hela tiden. Håll rytmen. Och strunta i bollen, strunta i allting. Bara tänk på din rytm. Det här. Och så fort du börjar tänka på den, då har du tappat fokuset. Håll bara linjen, håll bara linjen. Ser mina händer, går inte längre än så här. Nej. Nu har jag tappat den. Så att, bara att du håller... Så, precis där. Precis likadant. Och det behöver inte vara snabbt. Det är som en päronboll. Det går jättesnabbt päronboll, men du går bara en sak. Ja. Ser du? Det är samma sak hela tiden. Men det går... Tittar jag på den, då har jag kört. Ja, ja. Så att jag bara följer. Det är samma här. Så ja. Hej. Du är hemma. Hej. Hej. Du är hemma. Hej, hej, hej. Det är klart. Får vi in en kvar här? Ah! Och köra. Du är hemma. Där är du. All right, nu är tränaren klart där. Det var fan kul ändå. Jag har liksom aldrig liksom, riktigt så här kört boxning på riktigt sådär. Jag har bara kört på latch på gymmet så här med någon polare lite då och då. Eller typ en gång, om jag ska veta det. Så det var jävligt kul att testa på det här faktiskt. Nu ska vi då till BAP och käka en vetoburgare. Den finns egentligen inte där, men grejen är så här. Vetoburgaren kommer komma upp igen den 10 juni till 10 juli. Så den kommer finnas där en månad från 10 juni helt enkelt. Så vi ska dra dit nu, käka lite på den. Eller käka upp hela början tror jag det blir, förhoppningsvis. Ja, jag är fan hungrig. Till er som inte har sett hur den ser ut eller så vidare så kommer jag visa er nu. Så nu drar vi till BAP, Linnégatan helt enkelt. Sveriges bästa hamburgare, om inte världen. Sveriges bästa hamburgare, utan tvekan. Solen börjar skina, folk tar studenten idag, folk går på sommarlov. Nu har, det riktas som att det är några burgare som är klara inne. Kan det vara vetoburgare, jag har ingen aning. Min def var slut, jag får käka burgare. Svar ja, vi går in och käkar lite. Jag brukar salta mina pommes lite för mycket så här, så jag vet inte om det är... Alltså jag vet inte, jag ösa pommes salt. Ja men det är helt okej. Vad smakar? Ja men vad fan. En vetoburgare, det här är den senaste. Den är mest populäraste burgaren. Avokado, tryffelmajo, picklad rödlök. Har vi någon baconskiva tror jag, det har vi. Vi har lite ostar, det är dubbelt kött. Jag har sett det är fina aromer. Är det fina aromer? Ja, jag har inte testat den här alltså. Oh, du har inte det? Nej, jag har aldrig testat den. Nu ska vi se. En ärlig review. Är en ärlig tugga? En ärlig tugga. Tuggan är bra faktiskt. Ja, oh, wow. Riktigt fina aromer den här. Ja, det är så. Mm. Fina aromer, det menar så att det är fina karaktärer som gömmer sig liksom i själva början och då blir det gott helt enkelt, så det är det. Nu ska vi käka lite vetoburgers, sen ska vi kicka lite boll. En bra kombo, liksom man måste ju bränna bort sina kalorier från början sen. Perfekt. Right allihopa, det är nationaldagen, den 6 juni, jag står och kör lite boxboll, boxbollen. Väldigt många har frågat vart man kan köpa den här bollen. Den är, alltså på riktigt, jag tycker den är riktigt nice, den är fett rolig. Ta lite tid innan han blir, innan man lär sig den. Eller nej, det tar inte jättelång tid egentligen. Ja, nu är jag är inte så jätteduktig på den, eller jag är inte duktig alls. Men jag vill fan bli bra på det här, för det är fan kul. Så många undrar vart man kan få tag på den här. Och det är så att jag samarbetar med boxbollen, eller boxbollen heter tror jag, box eller box? Box. Box, ja. Jag kommer lämna en länk down below här i beskrivningen där ni kan köpa bollen. Det är fraktfritt så ni behöver inte betala någon frakt, de som får frakten. Den kostar 249 kronor, jag tycker det är helt klart värt det. För det är så här, den är fett lätt att ta med sig och den är jävligt rolig. Alltså speciellt att köra typ så här challenge med nera pool och så vidare. Den som kan klara längst tid, den ska få mest slag på typ 10 sekunder utan att du tappar bollen i styr och så vidare. Så jag tycker den här grejen är fett kul. Men nu kommer vi till det roligaste av allt. Den 10 juni som jag snackade om innan, då kommer jag lansera min burgare på BAP i en månad. Och då kommer ni även kunna köpa den här bollen på BAP, alltså på BAPs restaurang. Där vid baren kommer ni kunna köpa den här bollen från 10 juni till 10 juli helt enkelt. Den 10 juni då, nästa måndag blir det va? Då kommer det vara ett event på BAP. Där de 10 första som kommer fram till mig och säger tja Sampe, jag vill utmana dig i boxbollen. 10 första som kommer fram till mig 15:00 på BAP den 10 juni kommer få utmana mig i det här. Och reglerna går till och så vidare, det kommer vi ta där på plats. Ettan kommer få ett jävligt fett pris och sen kommer tvåan, trean, fyran och femman också få ett
riktigt nice pris. Så jag säger bara så här, kom till BAP den 10 juni så kan ni utmana mig det här. Om ni inte kan komma dit men ändå är sugna på den här bollen så kan ni köpa den. Jag kommer lämna en länk i beskrivningen högst upp här där ni kan köpa den. Men jag tycker det är fett kul och jag menar det verkligen. Så det är riktigt nice. Jag kommer hålla på med det hela sommaren. Typ så nu när det är liksom solen skiner, det är typ så här 26-27 grader varmt. Bara stå så här utan tisha när jag tishar på mig för jag vill inte flasha kagen liksom. Och bara pumpa lite boll. Det är skitkul. Jag tycker det är skitnice. Men hur som helst, de här, nu ska jag fira nationaldagen imorgon till studenten. Ha det bra, så hörs vi i nästa video. What's up?